God morgon! Nu hade jag tänkt prata om substantiven. Hur vi använder bestämd form och obestämd form i till exempel en text eller när vi pratar. Så, vi har en text. Erik vaknar på morgonen. Han går till köket och tar ett glas ur diskmaskinen. Några substantiv har vi. Köket. Ett kök, köket. Köket är bestämd form. Därför att vi har bara ett kök. Och har vi bara en eller ett av någonting, då är den bestämd. Det kan bara vara ett kök. Köket. Han går till köket och tar ett glas. Ett glas. Obestämd form. Därför att glas kan vara många olika. Ofta har vi många glas. Vi vet inte vilket glas han tar. Så, han tar ett glas. Obestämd form. Han tar ett glas ur diskmaskinen. Diskmaskinen, bestämd form. Varför? Vi har bara en diskmaskin. Därför bestämd. Han ställer glaset på köksbänken. Nu har glaset blivit bestämd. Han ställer glaset. Ett glas. Glaset. Glaset har blivit bestämt därför att nu vet vi vilket glas. Vi vet vilket glas. Glaset han tog ur skåpet. Det glaset. Nu är det glaset bestämt. Först ett glas, obestämt. Och nu bestämt. Köksbänken är bestämd. Därför att vi har oftast bara en köksbänk. Sen hämtar han ett mjölkpaket. Mjölkpaket. Ofta har vi många mjölkpaket i kylskåpet, men han tar ett. Det mjölkpaketet är obestämt därför att det kan finnas många mjölkpaket, men han tar ett mjölkpaket. Ur kylskåpet. Kylskåpet bestämt därför att vi har bara ett kylskåp. Alltså bestämt. Sen blir mjölkpaketet också bestämt. Först obestämt. Ett mjölkpaket. Sen bestämt. Mjölkpaketet.
Mjölkpaketet är nästan tomt, men han häller lite mjölk i glaset. Och vi ser att glaset är fortfarande bestämt. Vi vet vilket glas. Glaset på diskbänken. Bestämt. Lite mjölk. Mjölk. Mjölk är en vätska. Mjölk kan inte vara en eller ett. Kan inte vara singular. Jag kan inte säga en mjölk. Utan vätska som mjölk, kaffe, vatten, de har ingen artikel. Vi säger inte en mjölk, utan bara mjölk. Mm. Han häller lite mjölk i glaset, bestämt, och dricker. Så. Obestämd och bestämt beror på om det finns en eller ett av någonting. Då är den nästan alltid bestämd. Jag går till köket. Finns bara ett kök. Köket är bestämt. Solen skiner. Solen, bestämt. Det finns bara en sol. Alltså är den bestämd. Bestämd form är också när vi vet vilken vi pratar om. Om det finns många. Om det finns många. Många pennor. Till exempel. Jag har många pennor. Jag tar en penna. En av många är obestämd. Jag har många pennor. Och jag tar en. En penna. Först var den obestämd. En penna. Men Nu vet ni vilken penna. Den svarta. Den här pennan är nu bestämd. Pennan. Så, först obestämd. Jag tar en penna. Finns många. De är obestämda. Jag tar en penna. Nu är pennan bestämd. Pennan. Jag skriver med pennan. Så, ord som kan vara, som det finns många av. Glas, stolar i klassrummet, pennor. Först, obestämd. En penna. En stol. Ett glas. Men sen, när vi vet vilken penna, vilken stol, vilket glas, då blir den bestämd form. Som här. Först, ett glas. Han tar ett glas. Och sen vet vi vilket glas. Bestämt för. Glaset. Det är mycket vanligare att använda bestämt för.
Därför att ofta vet vi vad vi pratar om. Vilket substantiv vi pratar om. Vilken sak vi pratar om. Om jag säger, jag tar bilen till jobbet. Alla förstår vilken bil. Min bil. Bilen. Säger jag bilen, då förstår alla att det är min bil. Så, jag kan använda bestämd form om min bil. Därför att alla förstår vilken bil. Samma. Jag ska måla huset. Vilket hus? Mitt hus. Så, vi använder bestämd form väldigt ofta. Tack för mig.